Det är faktiskt den som brukar avgöra hela tävlingen. Finns det några regler där? Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någon som skulle. Det är inte så att det var någ